Dags för onsdagsbira hos Hantverksbira. Visst är det gött igen? Står man ute i baren här så ni har inte fått sett så mycket av baren i år. Ni ser ju inte så mycket av den nu heller, men känner ni igen det här? Reinklo Ranch Brewery, eller Ranch Brewery. Utanför Östersund. Jag har ju varit på en liten trip i Jämtland och fick med mig lite jämtländsk öl hem. Jag vill alltid prova lite lokalt. Det här är deras Tropical, alltså nummer 8 Tropical IPA, 7,9%. Rätt kul, de har ju nummer 1, nummer 2, nummer 3, ja ni fattar liksom. Så här är nummer 8 Tropical IPA. Det ska bli jävligt kul att prova. Humlen, Nya Zeeland kommer den från, ungefär allt jag fått reda på, men man vet att det sätter ju en trevlig touch, de här nya världen humlorna. Om ni kollar på den här idag, onsdag 21, så är det ju torsdag den 22 som det är en ölprovning i Stockholm. Alltså en extra altprovning med hantverksbilar bland annat. Belgobarens bakficka. In och kika på mina inlägg så får ni chans att gå på en provning där. Fantastiskt. Glaset jag häller upp den här brygden i, det är ju ett TQ 42 centiliter, vill jag minnas att det är. Kommer såklart från Artglas Vista. Urskölt, nydiskat, allt sånt där som vi ölnördar ska hålla på med. Spana in den här. Alltså en amberfärg, alltså en bärnstensfärga med en liten off-white skumkrona. Rätt så kompakt skumkrona, inte jättehög men rätt så kompakt. Ja, den bygger fint den alltså. Trevligt, trevligt. Reinklo, det var ju två bröder som startade här för ish sådär 7 år sedan, vill jag minnas. Eller jag var ju inte med, men jag läste det. Och de har nyligen parkerat sig inne hos Revsunds bryggeri istället. För det börjar inte riktigt att köra det på egen hand så att säga. Så att, ja, rätt som alltid. Lite brödig doft, men det kommer igenom citrustoner, gräptoner. Och något det här lite marmeladigt, kåda, klibbiga liksom, det kommer igenom. Det är ju 7,9%, så den är lite starkare än en standardipa. Sen är det ju inte många tiondelar till som är uppe på en dubbelipa. Det är trevligt. Kostar inte mer än 35 spänn eller något sånt där. Det är ju rena fyndet för en IPA med den här alkoholhalten. Om den är god, vill säga. Ja, jag dyker in. Skål på er. Så där ser flaskan ut om vi kommer lite närmare look. Den har det här lite goa, klassiska, amerikanska IPA nästan. Alltså de med lite kåda tonerna, lite klibbiga tonerna, lite vad heter det mer? Piney talligheten är det jag är ute efter ju. Ihop med det här lite tropiska, men bara lätta tropiska ska jag säga. Den säger sig vara en tropical IPA, men jag tycker nog att den kanske är lite mer klassisk än tropisk. Den följer mig väldigt gott i smaken, kan jag säga. Det finns också lite örtighet i den på något sätt. Trevligt som skam. Jag hoppas kunna prova lite mer från Reinklo här framöver. Eller jag kommer prova lite mer, för jag har fått med mig lite mer hem. Så att det ska bli riktigt trevligt. Ha en fortsatt fin onsdag, och har ni inget bättre för er imorgon torsdag i Stockholm, så kommer ni på Hantverksbilars ölprovning på Belgobarens bockficka. Skål och ha en fantastisk fin onsdag, mina vänner.